Tja Max Nyman och välkomna till ett litet nytt spel som heter Railway Islands. Det här är ett litet pusselspel där du kan ta och swappa lite bitar här och också ta och få dem att snurra runt och grejer. Så vi ska få ett litet tåg att åka ut ur de här två här och få dem åka till den här stationen här. Jag antar att vi ska bara åka med den här, I guess. Vi testar att köra med den här. Här ser vi det röda tåget komma ut, hämta upp den där diamanten och åka rakt in i väggen! Det är en sten här. Den är lite i vägen. Antar att vi får swappa de där två. Och swappa de där två kanske. Så nu ska vi hämta boskap här istället. Vi ska hämta en kossa. Så vi hämtar kossan. Och så åker vi till utporten här. Så jag antar att utporten alltid är blå. Och inporten alltid är röd. Så den här ska vi ta och rotera åt det här hållet. Rotera den här jäveln. Rotera den här jäveln. Upp, upp. Oh, man kan rotera dem utan att ens selekta dem. Det är nice. Okej, så vi kan bara rotera dem här. Och de två ska ju obviously byta plats. Så roterar vi den dit och den dit. Let's go! Nu kommer tåget här. Vi ska hämta upp min farmors gitarr här först. Så vi hämtar den. Och sen ska vi ta och få betalt för den gitarren. Så vi säljer den här borta. Och sen åker vi utomlands direkt efter. Av någon anledning. Nu ska vi hämta boskap här igen. Så vi ska hämta den här kossan som är här. Den där måste jag obviously swappa med någon. Så vi hämtar kossan. Vi swappar med den här. Och sen ska vi åka hit bort. Då behöver vi en sväng här först tror jag. Och sen behöver vi en rak. Och sen en sväng. Och sen en sväng igen. Fast åt andra hållet. Och sen en sväng igen. Och sen en sväng. Jävlar vilken jobbig väg vi ska åka. Bara för att hämta en liten kossa. Och våran ficklampa som vi glömde hemma hos farfar. Ja. Men här behöver vi en rak bit. Crap. Den här kan ju inte gå till den. Och den där ska inte heller kunna vara. Va? Nu ljuger de för mig här. Har vi några vinklar vi inte ser? Gud, det kan inte bli så här svårt direkt. Vi har bara en rak bit. Vi kan inte ens klara det, även om vi har bara den raka biten. Wait, nej. Ska vi göra under tiden kör? Nej, okej, vi kan inte göra under tiden kör. Vad kan vi byta mer för bitar av? Kan vi byta en tom bit? Det finns inga tomma bitar. Den här finns ju inte något sätt den där kan gå bra där. Den där måste vara en rak. Det finns inget sätt den kan vara på det andra sättet. Den här måste ha en rak. Så det finns inget sätt den inte kan vara på det här sättet. Då får vi bara make do med det vi har här, I guess. Vilket är helt omöjligt. För den här måste vara rak. Oh wait, jag tror jag är dum i huvudet. Den här kan vara sned. Ifall vi tillåter den här att vara sned. Och sen kan den åka runt åt det här hållet istället. Och då kan den här förmodligen vara rak. Och då kan den här vara sned. Som gör att den här kan vara sned. Och den kan vara sned. My god! Det är typ tredje banan. Och det gick inte alls bra. Vi ska ju obviously hämta det i den ordningen som är här uppe. Eller vi måste nog inte det. Men det såg verkligen ut som att de ville att vi skulle göra det. Så nu jävlar. Där lyckades vi med den. Det kändes som att det skulle vara lättare än vad det var faktiskt. Okej, det här kan vi zooma in lite igen. Här har vi en korsning. Oh nice. Okej. Så det gissar jag på ska förmodligen vara typ här eller någonting. Ja, det måste vara det. Det finns enda stället den kan nå alla vägar. Du kan åka runt hela vägen och sen tillbaka igen. Så vi byter den med den och den dit. Och så swappar de här runt till den här och den och den. Perfect. Hur lätt som helst. Och det här ska vara fjärde banan. Där hämtar vi. Oh, jag såg inte ens vad vi hämtade. Vi åkte bara en loop. Nice. Okej, den här banan har... Vad menas med det där? Kan vi swappa det under tidens gång? Nej. Så den där kan vi inte swappa med tidens gång. Men vad menar den med den grejen då? Är det att om jag åker åt det här hållet så kommer den åka upp för den. Åker åt andra hållet så kommer den åka ner för den. Vi får se helt enkelt. Eller den kanske åker rakt först. Eller den åker snett först och sen rakt. Så måste det vara. Så den exakt, för den swappar. Oh my god, såg ni vagnen på den? Den flippar ju för fan. Okej, den sprängdes inte. Då då är vi ju klara, det är lugnt. Okej, så är det. Så den swappar varje gång du åker förbi. Så vi vill ju obviously att den här ska bete sig inte så där. Vi vill byta med den där istället, så. Fast nej, det kan vi inte heller göra. Crap. Vi behöver en sån här typ. Crap. Vi behöver en sån där typ. Ja, den behöver vi. Så den åker först in hit. Och sen åker den runt här. Och sen måste den ju åka in i den här nästa gång. Och den är där. Oh, dude. Okej. Och då ska den åka hela vägen runt. Så vi måste bara swappa tills vi har bitar som gör att den åker hela vägen runt. Och sen måste den in i den här på något sätt igen. Så vi måste ha en sån här. Ja, exakt. Så. Precis det där. Fast då kommer den inte åka den här vägen nästa gång. Så den där måste vara där.
Så, och då swappar den omkring. Okej, okay. Ja, vi har det här. Kolla vad den viftar med baken. Jag vet inte vad det ska någonstans. Det känns inte som det mest säkra tåget, om jag ska vara ärlig. Okej, okay, så jävla mycket sådana här bitar var nu. Okej, okay, nu här måste vi zooma in noga för att se. Okej, okay, så vi har våra onions här. Och här har vi typ, ja, jag vet inte, ore eller någonting. Så det känns som att vi kommer behöva ha en sån här fast åt det här hållet förmodligen där. Ja, ganska garanterat känns som det där. Så den här ska ju obviously åka runt. Vi kan bara kolla på kartan och se att det ska ju vara två ringar här, obviously. Så den här ska obviously inte vara en sån. Så vi tar och byter den till en sån. Det ska vara en ring här. I mitten här så känns det som det ska vara någon special. Ja, en sån kanske. Okej, okay, så fast de här två ska swappa, va? Nej, vänta, det är fel håll. Och det gör ingenting vad det är på den här, va? För vi kommer ändå inåt ett annat håll. Så de två, så först åker den upp där, så åker den ner där. Och då kommer den åka vidare hit in. Och den här kommer ju behövas där, I guess. Fast den andra, den, exakt så. Så den kommer behövas här borta. Och då kommer den åka upp dit. Vi behöver en rak bit här. En sån är en rak bit, såklart. Ja, okej. Okay. Så vi har en rakbit. Så borde det vara. Let's go! Kör snabbt så fan. Hämta den där jävla grejen och hämta den andra grejen och sen kör hem. Alltså den så sprattlar med bakre grejen. Stör mig jättehårt. Vi kommer ut här. Vi ska hämta två diamanter av olika sorter. Och vi kommer först behöva åka åt det här hållet. Så vi kommer förmodligen behöva göra ett varv så, en åtta typ. Fast vi kommer inte kunna. Okej, okay, så vi kommer göra en sån och sen runt så, I guess. Sen ska vi åka runt. Den ska ju obviously inte vara där. Den här ska vara någonstans här i mitten. Den ska vara åt det hållet. Oh! Oh! Okej, okay. Så om den ligger så där, då kommer vi kunna gå runt här. Och sen in i den. Så vi kan göra en sån här. Men är den åt rätt håll ifrån? Så vi åker hit, vi åker ut där. Men wait, det här är ju, vi behöver inte ens de här då, eller? Nej, vi kommer inte ens behöva dem. Det här behöver inte ens vara en ring, egentligen. Men ja, vi kör. Va? Någonting small. Jag såg det inte ens. Den kan inte åka in i en sån ens. What? Oh, så det är nu vi lär oss att vi måste åka på det blåa. Åker vi inte på det blåa så dör fordonet. Så nu kan vi åka. Även fast vi inte tar den vägen så gör inte det någonting. Den måste åka åt det hållet. Okej. Okay. Ja men då fattar vi här i alla fall. Ja fan, svårare än vad jag trodde. Vi ska hämta en röd diamant och vi ska hämta ett körsbär. Det är ett körsbär, va? Jag är osäker. I alla fall. Vi åker runt så här. Hämtar den där. Vi vill ha en liten sån här fortfarande. Och drar den hit. Sen vill vi förmodligen ha en sån här, känns som. Och vi vill nog ta ett varv runt här, va? Tills vi hoppar in i den till slut. Så vi åker åt det hållet, då åker vi runt där och då kan vi åka åt andra hållet och sen åker... Ja, men perfect, okej. Okay. Det här är ju perfect. Vi åker med den här wiggliga kartan här och bara wow, wow, wow. Och sen bara perfect. Jag sa det där om svårt förut, jag menar att det var lätt. Här har vi en lätt bana. Vi kan ha en sån där, så vi kokar på den först. Det måste vi ha för att det finns ingenting annat som kan ligga där. Sen kör vi en rak jävel, sen kör vi en rak jävel. Sen, det var det där samma bana som innan typ. Och sen kör vi en sån här jävel som kan gå så där, exakt. Oh, vi vill ha en sån här där. Så att den, oh wait, inte just den. Den. Så den kan åka ner till den här och där vill vi ha en rak sen. Och så. Och sen vill vi att den här ska åka runt så här. Skitfint. Och den här ska jag bytas med den. Och så. Perfekt. Nu åker vi. Kör ett extra varv runt. Åker runt där, kommer in på den här. Åker här, sprattar lite mer, åker iväg. Let's go. Åh jävlar, här har de tappat mycket spår. Alltså, jag vet inte när det här byggdes, men det byggdes inte bra. Så det är ganska säkert att vi ska ha en sån här, i alla fall typ direkt i början här, fast en annan sort. Den här ska förmodligen dit. Då måste den här typ, så måste den vara. Ja. Så då måste det finnas en sån där. Och sen måste det finnas en sån här, I guess. Nu finns det lite för mycket svängar här som är såna här weird svängar. Jag tror att det är mer att vi ska bygga dem på det sättet. Så. Nej, där var en ingång! Där var en utgång! Åh! Åh, gud, okej. Då måste vi ha en sån där. Okej, okay, så vi kommer ut ur den röda här. Vi åker hit. Vi åker förbi den. Åker upp här. Åker ner här. Den är fel. Det borde fungera. Okej, okay, let's go! Hämta poängen här. Där hämtar du poängen. Sen basketbollen. Let's go, basketboll.
Och sen ska du åka runt en extra varv här och sen över den här grejen där. Och perfect, let's go. Det här börjar bli krångligt i hjärnan, känner jag. Här är en väg som går åt fyra olika håll typ. Jag tror att den ska sitta där. Och sen tror jag att vi ska ha en rak där. Och den här ska lugnt gå igenom här. Och sen ska vi ha en till sån här trea som går här borta. På något sätt så känns det här rätt. I början måste man köra lite vad som känns rätt, inte vad som faktiskt är rätt. För annars så gör man aldrig rätt ifrån sig. Så ja. Nu har vi gjort ett hjärta här, bara för att jag är så kärleksfull. Lite osäker på om det här var rätt. Förmodligen inte, för att vi har bitar som inte används här som är fel. Obviously, raka bitar måste ju vara i mitten här. Det finns ju ingen chans annars typ. Det kan inte vara den direkt där. Den här måste ju vara typ där. Oh, det make mer sense. Och den dit. Och så här. Det ska inte vara ett hjärta, det ska vara oändlig kärlek. Det är det den står för. Och då åker den in. Ja, jag tror inte vi kan göra mycket mer än så här, så det är bara kör. Jag tror inte att vi behöver tänka helt här. Så vi hämtar den här stenen som är här. Och sen går vi och hämtar metallen som är här borta. Och då blir den rakt, den blir sned och då åker den rakt här. Let's go! Nu har vi broar, coolt! Så den här är ju en väg upp för den här. Och eftersom det här är nya bitar så förmodligen försöker de få oss att lära oss hur man ska köra spel vid det här laget. Så den här biten ska ju obviously sitta där. Och den här biten ska obviously sitta där så att vi kan gå ihop med den där. Sen ska vi ha en sån här bit här nere som gör att vi kan åka upp för den här bron. Men vi ska också ner i den sen för att leverera allting här nere. Och den behöver swappa med den. Så vi vill ta en cirkel här uppe. Och då vill vi göra en sån, I guess. Och sen bara boom, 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 boom. Där har vi den. Let's go! Det gick fan snabbt alltså. Och det är perfect. Let's go! Och vi behöver lite majs. Så nu är vi klara. Man kan lite se vad de menar med det liksom. Apropå se vad de menar med det. Jag kan inte se någonting mer. Jo, jag ser att det är en cirkel runt den här såklart. Och jag ser att det är en cirkel runt den här. Och vi har slutet här, vi har början här. Så förmodligen så kommer det behöva vara någon slags sån här i början här. Och jag gissar på att vägen upp ska vara typ här. Så att vi sätter ihop den där. Och den har till och med en grej under sig. Vi ska åka under den. Då måste den vara där. Okej, okay, det maker ännu mindre sens. Wait, den måste vara där. Vi behöver inte ens åka förbi en sån här. Vi kan direkt åka dit. Och sen åka den här snett va. Vi behöver inte ens få den åka in en grej överhuvudtaget. Okej. Okay. Då kan vi ha den där. Och den biten där. Och sen har vi bara massa svängar som leder resten. Och det där är allt. Let's go. Jävlar. Nu ska vi hämta de här aluminiumburkarna. Och sen bara hämta den här fina aprikosen. Bara för jag inte vet vad en aprikos är typ. Så är det där en aprikos nu. Åh, jävlar, nytt landskap. En nyckel. What the hell? Två på den här. Vadå två? Måste vara en nyckel och sen två. Nu är det mycket som säger mig saker här alltså. Det är också en höjdskillnad på den. Huh. Så vi kommer ut här nere. Och det finns broar. Men de ska ju obviously inte vara i närheten av den här. Men vi har inte så många raka bitar. Så jag tvivlar på att det är målet. Att vi ska åka rakt fram här. För här behöver vi åtminstone två raka bitar. Men vi har en del såna här. Och en nedgång här. Jag är ganska säker på att det där är nedgången. Det måste det vara. Oj, då måste ju uppgången vara där. För annars så använder vi inte alla bitar uppe. Så det där är nog garanterat att så behöver det vara. Men det betyder att det måste sitta typ en sån där. Så vi kommer ut här och då måste vi ta ett varv runt, ja. Men andra varvet vi tar runt måste gå förbi den andra delen. Så vi måste typ ha en sån där, så ja. Ja, nu börjar man se mönstret här alltså. Som går upp med den här, som går upp med den. Och det där kanske fungerar. Jag orkar inte räkna ut det, så vi kör. Oh, den svänger inte om. Ja, det här kommer inte fungera, nej. Den svänger inte om förrän två omgångar. Den måste byta plats. Så ja. För då när den åker här så åker den förbi den och skippar den en gång ytterligare. Och då kan den åka iväg och sprattla vidare, hämta den här pineappen här. En ananas och sen dra in där liksom. Okej, så här nere ska vi börja. Och vi vill inte börja med en sån där. Jag tror definitivt vi ska börja med en sån här. Jag tror definitivt vi ska till vänster. Jag vet inte, det är min magkänsla vi ska till vänster. Och sen måste vi in på en sån här. Och sen svänga om igen. Bara plocka bitar. Och sen här borta måste vi ha en rak. Annars kommer det inte fungera. Sen måste vi typ runt den här ön.
För att vi kan inte komma upp på den förrän vi har en faktiskt väg som går att ta upp. Så jag gissar på att den ska vara vägen upp. Och det betyder att vi behöver en sån här grej här. Oh, vi har inga svängdelar. Men vad fan, vi har ju en sån korsad linje. Ja, det är perfekt. My god. Okej, då vet jag exakt hur vi ska göra den. Då ska vi ta den här dit. Vi ska flytta den här dit. Vi ska flytta den här dit så vi kan åka runt hela vägen här. Inte flytta den där igen. Åka runt hela vägen här. Åka runt här uppe ett varv. Och sen åka upp med den där. Helt klart. Let's go. Det var bara en bit som fattades i mitt huvud. Så... så nu bara make it sense liksom. Och nu så plockar vi allting här, inklusive kakan. Så, okej, okay, så många broar alltså leder ingenstans. Alltså det är bra att de har lagt dem där liksom. Så det känns som en sån här plats. Det känns verkligen som en sån plats. Eller ja, rätt sagt, det är helt säkert att det är en sån plats. Vet ni varför? För att den här platsen kan inte utnyttjas om inte den här är en sån. Så har vi den här konfigurationen som är här, där det är buskar vid sidan om så här, då måste den här biten vara en sån. Det är bra att typ tänka på det sättet. Den här biten bara skriker om att det ska vara en sån här. Så det kan hända att den biten ska vara där, så vi kan åka under den, och den biten ska vara där. Och sen ska vi ta de här bitarna och bara köra på här. För att nu är det bara kör på det som finns typ. Det känns som att den förmodligen ska gå så där. Den förmodligen ska gå så här. Den där förmodligen ska vara kvar. Den och den ska byta plats. Det är mer ett pussel av att bara få bitarna att se ut och sitta rätt. Mer än vad det är faktiskt lista ut hur den kör. För att det är liksom ett pussel av att få allting att se bra ut. Praktiskt taget. Och sen efter det så bara fungerar det liksom. Ja, ah, nice. Härligt. Så här är vi ett jävla ställe och det är mycket skit som vi är på gång här alltså. Så vi kommer ut här nere. Och här kan vi se att vi har en väg till den här. Men det finns också en väg hit. Så det betyder att den måste vara en sån. För det finns inget annat sätt du kan utnyttja de vägen om det inte är en sån. Så vi kör den dit. Och den här måste vara en till sån. Bara för att den, det finns inget annat sätt den kan utnyttja det utan att vara en sån. Här uppe har vi inte mycket vi kan göra förutom bara svänga runt. Så vi låter den där bara svänga runt. Här ska det obviously vara två svängar. Finns ingenting annat som får plats på de kanterna. Här ska någonting vara som kan köra vidare. Den här matchar ingenstans. Vad är det med den här jävla grejen alltså? Den måste sitta åt det här hållet. Men vad ska alla broar vara till annars? Alltså det finns ju ingen mer grej att åka upp till eller åka ner till. Ja, det måste bara vara en sån. Ja. Ja, där har vi den. Okej, okay, så jag vet faktiskt inte om vi har den eller inte. Jag tror inte vi har den, eller har vi? Nej. Nej, det har vi inte. För den kommer inte åka ut nu. Den åker in i ingången. Om den här ska in i den, då är det kört redan. Den måste åka åt andra hållet. Så den här vagnen som är här, den måste åka åt det hållet. Ja, jag säger, den måste åka runt åt det hållet istället. Och då kan vi byta ut den med den och göra så. Let's go! Kolla, jag var faktiskt tvungen att tänka ut lite logik. Det här är mer av ett pussel. Ja, rätt sagt, ett pussel är oftast när man lägger ett pussel. Så jag menar, det är ju bara samma sak. Men där har vi den. Okej, okay. Det här kommer vara det sista vi kör nu då. Så vi är här. Det finns ingen plats för oss att göra någonting annat än att ta den där och ta en bro upp. Så det där är kört annars. Den här vägen här finns ingen plats än att ta en bro upp och åka ner. Den här bron här är fast. Så vi ska obviously över den. Men först kanske vi ska ta en sån här. Sen ska vi nog åka cirklar runt den här. I guess. Och vi bara kör en sån här. Känns väldigt rätt det där. Och sen ska vi ta och köra en till sån. Som sen åker rakt, snett, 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 oh, ups, snett, snett. Och den, så. Oj, är det bara det? Den här såg mycket svårare ut. Men vi ska bara hämta lite pizza här. Så jag menar, kanske inte var så svårt. Sådär. Let's go! Men det där var allting för Railway Islands idag. Om ni gillar spelet och vill se mer av det så är det bara tumme upp och prenumerera och säga till era vänner och allting så här. Vill ni se råmaterialet av detta och all betänketid så är det bara att ta och bli member på kanalen så kommer ni få råmaterialet på det. Förutom det så tackar jag för mig och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då!